Välkommen till del 2 av skördarbygget. Nu börjar den vara klar så att ni ska få se lite byggbilder och så får ni se slutresultatet sen. Ja, idag har det hänt mycket. Fått alla lysen på plats som ni har sett. Påbörjad dekor. Det kommer ju även vara här fram som ni kommer se snart. Vi ska fortsätta imorgon. Kommer det gå ihop här bak med kåpan som är lackerad. Sen har dekoren monterats. Varit riktigt grymt. Jag har valt att ha lite rött så här med mening. Så att blandningen ska bli bra. Alla lysen är färdiga. Saknas att koppla ihop imorgon. Ska vi även sätta dit de här specialpositionsljusen. Här är lackerad kåpan. Det är det som kommer smälta ihop då med det på dörren. Och det är lite nyansskillnad, men vi valde att lackera den här då den sitter ganska utsatt till. Så att folien är lite för... Ja, den håller inte helt enkelt. Kommer det på lite röda klibber som ni kommer se. Här har vi då lite mer extra ljus. Då har ni fått sett de bilder och filmer vi hade från bygget. Det var kanske inte riktigt lika mycket som vi tänkte, men ja, vi gjorde det vi kunde och filmade så mycket vi hann. Så att nu kör vi en liten genomgång och så får ni se lite förebilder under tiden. Ja, här är inte så mycket konstigheter. Vi valde en svart dekor här, väldigt svart. Och sen när vi går mot sidan kommer ni se att det övergår lite till rött. Den här rampen fick ni följa med när vi byggde ihop. Samma med den och den. Så nu är allt ikopplat och fungerar. De här LED-lyserna var ju de enda som inte kommer från HBA.
Det är så tajt här så att här körde vi lite Kina-lysen, samma som på skotaren. Och det är även ikopplat på knapp, så att alla där uppe på hytten och här nere är på en knapp. De här gummigrejerna fick ni inte se när vi byggde, men det är Komatsu som har satt dit. De här har man för att när man kör så åker de här ner. Och då framförallt på vintern men även på sommar så blir det lite snö och barr. Och så packar det. Så att har man inte de här så packar det och så blir det en knöl här så att de inte åker ner. Så att tanken med de här är att det ska täcka och så när man parkerar så väller den ur all skit. Här inne är inget speciellt. Komatsus nya snygga verktygslåda. Här är även ett tillbehör som jag inte har sett tidigare. Det är en magnetisk lampa som man kan koppla in här. Lite cool grej, säkert bra när man skruvar eller något. Och så har vi då stubbehandling så att tyvärr tar ju det upp lite plats här, annars är det väldigt mycket yta, men man får ju plats med lite svärd och kedjor och så kan man ju ha grejer här nere också. Mattan har ju följt med från andra skördar och så även lite skydd för centralsmörjningsrören som vi har visat tidigare. Vi går vidare. Det är ju svarta fälgar, likadana OF-band som på gamla. Dubbelbrodd den här gången, får lite bättre driv. Som ni ser här så går dekoren över lite grann i rött. Och den här har vi tillsammans med Ågrenshuset designat. Och det är även Ågrenshuset som har skrivit ut all både folien där och här och monterat den. Så att det är vi mycket nöjda med. Tonat 30% runt om. Det är FN Recon Övik som har gjort. Tyvärr kommer det bli lite bubblor med tiden. Det är ju såna här plastrutor som ger med sig lite gas och grejer, så att vi får se om det kommer någon toning framöver som klarar med sånt. Som ni ser, likadana hjulband som på förra skördan. Tycker de funkar väldigt bra. Det är ju Echo. Bär bra, driver bra. Och det är även svetsat klacka på den här så att det spacear inte ut någonting. Och de som säger att det begränsar pendelaxeln för mycket kan ingenting, för det märks inte. Sen har vi den här designen jag fått följa med. Den har jag och brorsan ritat. Och sen har ju då, som jag sa, Ågrenshuset skrivit ut den och monterat den. Som ni säkert har förstått är den här videon i ett betalt samarbete med HBA. De här lamporna kommer från HBA. Egentligen alla positionsljus, förutom de fram på bågen där. Det här är en nyhet från dem, eller hyfsat ny i alla fall. Det är både positionsljus, blixtljus och höger och vänster blinkers. Finns i flera olika färger. Du kan ställa olika mönster, jag tror att det är 12 olika. Så vi kommer klippa in lite bilder från hemsidan, hur de ser ut. Och även länka dem i beskrivningen. Sen får ni se när det är lite mörkare när vi kör blixtljusen. De här är också från HBA och det är multivolt så de går att sätta på det mesta. Mellan 9 och 32 tror jag, typ. Finns ju även i olika färger. Väldigt lätt att montera och sätta dit. Sen kan man få med både lång och kort sladd. Här bak är det inte så mycket speciellt. Vi valde att inte foliera den här svart, utan vi ville behålla lite den här blandningen mellan röd och svart så att det inte bara blir svart. Sitter ju 3 sådana här jag berättade om tidigare. Vi har riktat bak kameran, ändra vinkel på den. Så att den här kommer vi bara använda för att se draget då, när vi kopplar kojan. Sen har vi en till kamera som vi har satt uppe på hytten bak. Som vi kommer använda som primär backkamera i skogen då. Jag tycker det funkar lite bättre för då ser du även huven. Har du den här riktad bara bakåt så vet du ju inte vart du har maskinen riktigt. Och den här har vi bara flyttat över från gamla maskin. Det är Hans Övik som har byggt och det är bara ett skydd så att du inte kör på en sten och den trycks ihop. Då får du inte in dragadaptern sen. Sen valde vi att göra en liten Modo-design fram. Jag är väldigt hockeyintresserad, framförallt Modo. Så att jag följer dem ofta och tyckte det var lite rolig grej. Så det är ju Ågard som är här. Och vi kan fortsätta med kåpan här. Vi valde som sagt att göra den svart. Det hade ju varit snyggare om vi körde samma tema kanske på folien. Men den här sitter ganska utsatt till så att lack passar bättre. Och det är samma färg på kåpa, fälgar och aggregatkåpan. Ja, här ser man ju lamporna från en annan vinkel. Vi klipper väl även in när vi har alla tända senare. Och så ser man folien här då, att det bara är svart. Vi valde även att inte ha någon logga där. Aggregatet är ju väldigt standard. Vi har satt på lite extra slangskydd.
Komatsus nya modell. De har de här som är felvända mot för de andra så att man kan enkelt trä på dem. Och så är de tjockare så att de tål mer. Det som saknas är väl skydden hit. Som jag visat i Lär dig köra skörda-serien. Men de är försenade och kommer svetsas på senare. Vi har även provat att ha dit lite klackar för flertidsarmarna. Så att den inte ska slå sönder de här. Det är ju en klassiker annars. Men det här är ett litet prov. Vi får se om det funkar. Kåpan är lackad svart och så en lite rolig pik till några kompisar som kör John Deere då. Så det är lite samma tema som på skotaren. Vi hoppar in i hytten så får ni se vad vi har gjort där. Ja, det kanske är lite trångt men ni ser nog ändå. Det som är gjort är att all inredning är ju precis som skotaren, urtagen och lackerad av FC. Det är FC som har gjort alla lackeringsjobb. Taket är ju klätt och knappstoppat. Vart riktigt bra tycker jag. Vi kan klippa in tydligare bilder sen. Det är lite trångt när vi står i hytten. Sen de här kommer ju lysa rött när man kör. Det är bara när man har dörren öppen så lyser de vitt. Sen är det lite annat ljud. Det är bytt högtalare och så är det ett slutsteg och en baslåda här bakom. Vi får väl ta lite bilder på det. Det blir lite trångt att visa. Skohållare, svart. Och så har vi även en golvmatta från Komatsu. Det är deras senaste färg. Jag tycker den passar ganska bra in. Annars hade det blivit så himla svart där så att det vart snyggt med lite rött. Det som saknas här inne är väl att det ska eventuellt på en LED-list här bakåt på varje sida. Och så ska det även en iPad-hållare här. Men fästet har inte kommit så att det blir lite senare grejer. Jag hoppas ni har tyckt det här bygget har varit lika roligt som jag. Jag måste säga stort tack till Komatsu Övik också. Som har hjälpt till och stått ut med mig. Det har ju tagit lite tid. Men jag tror att de har tyckt det var ganska kul också. Nu har vi en veckas till semester och sen ska vi ut och köra. Så att då blir det lite mer actionvideos kanske.